De har kliat sig. De kliar rumpan nu. Vad gulligt. Titta på den. Akta på den. Fölet. Den är så fluffig. Den är så fluffig. Oj, hej. Nej men, så inte att fastna nu. Fastna inte nu, nej. Han bara, jag tror jag kunde gå där. Vad fin. Åh, så fin. Åh, galopp. Galopp, galopp. They are so noisy.